Hej Anders. Ja, vi i Vänsterpartiet är tillväxtkritiska i den meningen att vi menar att mycket av den tillväxt som sker idag sker på miljöns bekostnad eller på fattiga människors bekostnad. Och det här är en tillväxt som inte är rimlig eller hållbar i ett längre perspektiv. Däremot är vi inte särskilt starka motståndare till ekonomisk utveckling och tillväxt i den bemärkelsen. Men det måste ske inom de givna ramar som naturen och miljön sätter, och det måste ske samtidigt som vi bekämpar fattigdom och skapar rättvisare villkor i världen. Så tillväxt som begrepp är dåligt om vi inte kopplar det till ekologisk hållbarhet och fattigdomsbekämpning. Men om vi gör det, då har jag ingenting emot att stå för en tillväxtbefrämjande politik som också ger större utrymme för reformer och rättvisa satsningar i framtiden.